är kär, Zamand. Han heter Juan. Juan heter han. Jag tror du förstår. Du var också kär den där kvällen. Ja, du vet. Branden. Yada kanet Kechi hedeji mohedem legalem dahit Kechi hedeji mohedem legalem dahit Dezanem ke evin hayaten hao vachemiton kem dekatawa اگر استش تو لام بوی تیا شاد بوی تو هی و شادی پت خوازم منی شیت ری خم دگرم با اوی و کو تو عاشق بم تا هندکیش با خم Ich bekam Bella ist das nem zani wa Totwani berasti bega dubatina shefi Jag bara. Det var gott, men det var starkt. Jag visste inte att du kunde laga mat. Det är mycket som jag kan som inte du vet än. Är det så? Ja. Skulle han vara här inne när du kysste mig sådär? Det skulle vara livsfarligt. Anna. Hallå. Jag ringer dig sen, okej? Ja. Vem var det? Ingen speciell. Vad gör din mamma? Hon jobbar med gamlingar. Hon pluggar i Chile, men du vet. Och din pappa då? Han bor i Chile. Han stack när jag var 10 år. Han tröttnade på hela skitet. Mig, morsan, allihopa, du vet. Jag har inte sett han på flera år, men det är lika bra. Vet du varför? För jag skiter i honom. Juan, ta la casa. En la cocina. Jag presenterar la Sabina. Hej. Hej. Parece simpática. ¿De dónde viene? Por el sol. ¿Qué dijiste? Kurdistán. Kurdistán. Ya me encola, habib. Hola, hola. Haz lo cola. Vad låg i kolla, jag låg över i... Och sen har du fått in pucko. Ja, pucko till pucko, morgon! Kan jag få en pucko i en kebabnisse? Ja, kebabnisse. Men är det kebabnisse, då bravo! Hur mycket? 25 kronor.
25 kronor. Ja, 25 kronor. Har du 25 kronor? Morbrorsan, bra. Bra själv då. 25. Det finns ingen pucko i natten. Jag ger dem bara. Här, ta 15. Jag vinner det. Håll det, håll det. Varsågod. Du började främre fråga. Ät man den, kolla han. Så nu är jag svensk, eller? Jag visste att Juan skulle balla ur. Jag visste det. Amir. Juan är en player. Som inte pallar med när det blir farligt på riktigt. Men du, Amir, du är inte rädd för någonting. Du är fan inte sån. Du är aldrig rädd. Passa dig för Juan. Han är helt enkelt inte att lita. Din jävla tönt, vad tror du snäcka om? Det är Juan, brorsan. Han vet tusen sådana som dig. Förstår du? Han skulle åka dit för våran skull, bara för att vi skulle klara oss. Det skulle han göra. I motsatsen till dig. Sticka så fort du kan. Fattar du, eller? Där, brorsan, smaka. Bär på en godaste pizza. Här, brorsan, smaka på lite nybakad. Jag håller att tappa aptiten. Så, ja. Kolla, Casey, grabbar. Vet du om det är Amir? Vem är det? Det är han som bäcknar kort, Jonna. Han har ett apotek på två ben. Kom, Casey, kom, brorsan! Det är en sån hund man ska skära av halsen på, den jävla tönt. Sätt en kula i pannan på, fattar ni? Vänta, så snacka med den jävla fittan. Vad ska du? Vänta, så snacka med oss. Vad ska du, Amir? Hallå, Pongen, har du redan runt från Alcatraz? Ja, jag har redan kommit från Alcatraz, ja. Vem är du då? Hallå, stanna när jag snackar med dig. Jag frågar en fråga, vem är du? Vem är du, frågar jag. Vad, har du tappat din tunga? Vad är frågan om? Vem är du? Hallå? Det är en hund, ha? Hör du inte vad jag säger, eller? Det är en hund, det är väldigt död. Tönt, vad? Här är jag, kom. Lilla tönt. Det var du. Så du sätter en kula i pannan på honom. Det är inte ens på att göra någonting. Men min kompis, varför är du? Vad är du? Fan. Du bara förstör dig själv. Kom ångrar dig för dig. Vad ska du, Casey? Läcker, gå härifrån du också. Skäm inte ut dig, vad ska du? Jag sa att du skämt ut fåglarna, Casey. Ska du med, eller? Jag trodde inte du skulle träna. Varför skulle inte jag träna? Jag trodde du var hemma och spika gangster. Juan heter han. Jag skiter i hans namn. Lilla ghetto Don Juan. Du är ingenting för han. Och du vet att det är sant. Du är avundsjuk, han är inte alls som du tror. Jo, jag vet ju var han bor. En gangster wannabe. Vax i håret, het mobil. En player utan något. Han ger dig ett krossat hjärta. Sen kommer du till mig. Tror du att jag behöver dig? Som du vill. Allt är okej med mig. Jag älskar mig. Och det går du på. Jag skiter i vad du säger. Jag tror honom ändå. Hon är avundsjuk. Stackars kundisar. Ni vet jag varför. Vart du hamnar. Vad menar du? När farsan får veta. Första bästa plan. Kurdistan. Stackar Sabina. Hon borde ta och fundera. Tragiskt. Det är det som händer. Om hennes farsa får reda på att han är latino. Ja, vad händer då? Amir! Kom hit då! Vad är det för nu? Varför stannar du inte för? Jag såg dig inte bra. Är det något du ville? Men jag vill inget. Varför vinkar du hit med då? Vinkar jag? Du såg ju inte. Fan vet du det? Brorsan, jag vet att jag fuckat upp en gång. Jag vet det. Men jag bett om ursäkt. Vad fan vill, vad vill du av mig? Är det grisarna? De kollar in dig. Ja, jag måste ligga lågt ett tag. Men kicka ifrån då.
Spark i dörren! Casey! Åh, fan. Ta det lugnt. Vad är det här? Vad är det här? Säg det en gång tills du dör, eller fattar du? Säg det en gång till med Casey, skär av din hals, fattar du? Jävla fitta. Fan, Casey. Fan, brorsan. Fan, jag älskar dig. Jag vet, jag tappar bort mig. Jag vet att jag har svikit dig, men jag lovar dig. Jag ska vara rädd om dig. Ska jag titta tillbaka hit någon mer? Jag ska stanna hos dig den här gången. Jag ska stanna hos dig. Fan, jag känner mig helt kall. Jag ser inte helt mörkt. Jag ser ingenting. Kan ge mig en kram, brorsan. Ge mig en kram. Efter mig, brorsan. Fan, Casey. Du kom hit för att rädda mig. Nu är det min tur, Casey, att bära dig. Du gick tillbaks in i elden för att lära mig. Det är lättare än man tror att bära sin bror. Att bära sin bror. Det är lugnt nu, Casey, jag stannar kvar. Du kan andas ut, jag stannar kvar. Det är lättare än man tror att bära sin bror. Att bära sin bror. Det är lättare än man tror att bära sin bror. Att bära sin bror. Fan, you say? I'm a fucking action hero. A fucking action hero. I'm a fucking action hero. Kolla bruden. Hej. Hej. Ska vi träffas under vattnet? Det är inte så mycket folk där nere. Det där luft du har i skallen så gör att du flyter så bra. Eller kan du verkligen simma? Hussein, vad är det med Casey? Casey? Katastrof. Är du med ikväll, eller? Du sa att jag ska spela match. Du ska se. Jag spelar som ett riktigt proffs. Du kommer, va? Tror inte det. Kom igen, Mark. Matchen börjar med ett par minuter. Ta det lugnt.
Tänk inte så mycket. Gå ut och ha kul, okej? Okay? Så kommer det gå skitbra. Lita på mig. Mamma kommer köra på mig. Passa mig! Hej, Mikey! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen, Bisha! Es uno de Barcelona, ¿no? No. ¿Y cuándo se nos va el Mike? ¿Sabes qué? Te puedes levantar, estamos mirando el partido. Andamos simpáticos hoy día, ¿no? Si que ustedes compren al Mike, no compran a nosotros, ¿entendieron? Por favor, si te retiras, queremos seguir mirando el partido, no nos interesa conversar contigo. Te puedes ir yendo. ¿Y a dónde firmo? Te puedes levantar, queremos mirar el partido. Retírate. Queremos mirar ahí a Mike. Te levanta, por favor. Vilken match. Hallo. Hola. Hola. Bien jugado. Buen partido. Ya pronto recibimos las noticias. Vamos a ver qué es lo que pasa. Gracias, gracias. Ok. Van bien, ¿eh? Okay. Nos escuchamos después, después mandamos la oferta. Vamos a ver qué es lo que pasa. Sí. ¿Ok? Nos sí, sí. Nos escuchamos. Hey, Clemente Bruxena. Pero ni horror sot, ¿no le voy? De Ferrari va a Barcelona, Bruxena. Bromba, Bruxena. Taxi, taxi. Bromba, Mike. Lekker, glöm inte Bergenbrorsen nu va? När du där uppe har en massa pengar. Lägg av mig, vem är du? Lekker, vem är jag? Ingen ens, kolla. Barcelona! Barcelona! Yeah.
Sluta! Gå och lägg dig, jävla skitunge. Om du inte sticker därifrån så skjuter jag. Loxan smäller. Ge mig geväret. Fattar du, tryckte jag dörren? Ge mig geväret för helvete nu. Fattar du, jag dödar dig! Mig ska ni fan inte knäcka, mig rår ni fan inte på, mig kan ni fan inte skrämma. Det här är Juan. Juan, det här är Zamant. Sigander,
Min själ är törstare efter mer. Hej, se kanske. Se jag är inte helt annanstans. Min vän, se kanske. Inget längre likadant. Tack så mycket för mig. Puss. Jag föreslår att vi inleder den här minnesstunden med en tyst minut. Där i betongen, det är därför ni känner ångest. Det är kanske därför ni borde lyssna till sången. Och inte in i det högra och ut från de vänsterna. Kanske borde lyssna på den som sett det mesta. Kanske uppmärksamma er på de som vill det bästa. Ni vet exakt vilka jag menar, jag visst de högsta. Men ni är unga och kommer fortsätta och löffa. Tills dagen kommer då ni själva börjar då fatta. Kriminell, hela livet knappast. Känns ändå som ni fastnar, tror på livet ni tappar. Eller kanske är det detta ögonblicken ni fattat. Att här på jorden är det inte bara gå runt och skratta. Ta det rätta vägen, säger min pappa. Mamma detsamma, fuck it, tänker min hjärna. Det finns det bara att tjäna. Kröjer och kira, flasha på klubba. Fixa en tia, sitta och softa i någons lya. Den kommande dagen, man känner detsamma. Målen är mörka och människor som kallas så. Vad är syftet med livet om man känner så här? Jag vet att ni vill släppa ut den tyngden som ni bär. Ni kan börja med att uppskatta ljud, tacka. Ta det rätta vägen i livet och inte fast man gör det till mycket verkstad. Och lite snacka det jag egentligen vill säga, mannen. Skit i det gamla, skit i det gamla. Förklara jag så klarar du, där finns inget att hämta. Så lyssna vad jag säger nu, kids, stopp det. Inget för oss länge, så kom ta denna vägen. Häng med mig istället, jag säger. Skit i det gamla, förklara jag så klarar du, där finns inget att hämta. Så lyssna vad jag säger nu, kids, stopp det. Inget för oss länge, så kom ta denna vägen. Häng med mig istället. Jag tror jag är kär. Är du Miriam, pokertjejen? Ja, mannen, du som är proffs, ska inte du säga något? Brorsan, det finns ingen som är proffs. Alla är lika osäkra, tro mig. Och när man tycker om en tjej på riktigt, så känns det som första gången. Hej. Hallå. Det här fixar du. Ja. Så det är sant att du ska till Barcelona? Ja. Är det sant att du ska till Barcelona? Ja, det är sant. Synd. Nej, men det är okej alltså. Jag ska inte hem på ett tag. Den där bruden, du tar för mycket plats alltså. Vilken av dem? Miriam eller? Men han lägger av och snackar skit. Du vet vem jag snackar om, eller? Hej, Ami! Lägg jag mer än någon annan, din fis!
grejen är så, springer runt i mina tankar hela tiden. Och så fort du försvinner så känns det tomt här inne. Du? Vad? Du måste lova mig en sak. Visst. Att vi aldrig ljuger för varandra. Det är klart. Lova? Jag lovar. Vad vill du? Ska jag passa dig jävligt noga, Sabina, fattar du det? För vad då, det gäller? Han är inte som du tror. Du känner inte ens han. Jag tror ingenting. Jag känner Juan. Kanske du som inte vet vem han är. Men Juan skulle slita ut sitt hjärta för mig, vad snackar du om? Sabina, bara så du vet. Juan, han playar dig. Alltså, om han playar mig så vad fan gör du här? Tjur, vad gör du? Ingenting. Haka mig upp till bergstoppen då. Ja visst. Daya? Choni? Nachau tu taisa? پیم نالی تا ساله چو بوی؟ بابا ازانی زور سرم سرما کاته هات مو بینیم جناب ندروی دید سون رو ترو همو لیو بون سابینا اتوی دلم در بینی؟ ها؟ اتوی بم کشی؟ نزانم نزانم هیچ فیر نبوی هیچ دست ور نکر سروی چی بسر خوشک کتا هاو؟ نمه بیره نام زندان رو بجیم نتانی تی زندانم که لیا قبر پیسا آلا چی چتیو؟ او تک بسر باو تا برزقی توا؟ دستی نای Gjöt lämna alem tji! Okej, jag förstår att du hittat din grej. Men det är inte det. Okej att du hittat en tjej som får ditt hjärta att ticka som en bomb. Det är lugnt alltså. Jag vet att ingen brud i världen kan ta min plats. Men grejen är att jag känner att hon står i min väg, förstår du? Och det är pinsamt framför de andra, fattar du? Det är kaos. Jag lovar dig, Amir. Från en brorsa till en brorsa, så är det först. Men allvarligt talat, längtar inte du efter att få känna på den känslan? Att verkligen tycka om en tjej på riktigt? Vadå, kärlek eller? Kärlek? Läcker, vad är kärlek? Det är bara någonting någon brud har hittat på för att få det i koppen. Men min mamma däremot, henne jag skulle döda för, fattar du? Jag skulle döda för henne. För jag älskar henne av hela mitt hjärta, förstår du? Tro mig brorsan, när det händer så är du chanslös. Precis som min mamma sa, kärleken är mäktig som fan, tro mig. Alltså, men bruden i Kördjan,
Är du inte rädd för att få en kniv i hjärtat? Läcker bruda. Kolla. Bruda. Bruda, de kommer och går som de här bussarna, brorsan. Vad är det? Vad skitsamma. Här kan vi inte sitta och dö. Fattar du? Varför tror du Gud gav oss nävarna? Vi måste ta över världen, brorsan, med dem. Förstår du? Samma, vi kickar hemåt, va? Vart är någon då? Men helvan här, då? Vad fan är detta, kompis? Pizzor? Wow. Hela pizzor, vad snackar du för skit? Ska du ha spark i röven? Hallå, hej, hallå, hej. Det är goda pizzor, vi vet att ni kommer gilla dem. Fan, om det tar en skönt, jag lovar dig. Du vet vad ska det hända. Fan, sluta och tjafsa och ta en pizza istället. Tjena! De bästa pizzorna i stan. Vi kan baka precis vilka pizzor ni vill. Hörde du det? Precis vilka ni vill. Okej. Okay. Bra jobbat, killar. Riktigt bra. Jag är imponerad. Vad bra jobbat. Okej. Okay. Okej. Okay. Så pizzan. Josh. Det finns ett kiv. Nu ska till. Så nu ni skulle jobba lite för oss? Vi finns här, mannen. Vi finns här. Okej. Okay. Okej. Okay. Bra. Här är det pengar. Tänkte du, va? Vi är små, men inte dumma. Får jag lägga fram pengarna? Tack så mycket. Smaklig måltid. Gör det. Samma. Vem börjar då? Vem börjar då? Här! Här! Förlåt! Vi går på snabbt, vi går på snabbt. Vi står fram under här! Mer. Här! Nej, jag ska en till. Det räcker bra. Det är ramadan snart, det är bra. Jag säljer bara till mina bröder. Och vissa polare förstås, för att vara schysst. Du vet ju det. Och dessutom är du ju Caseys polare. Det är ju saken bättre. Här, kolla på dessa. Det är skitbra grej, direkt från Amsterdam. 200 spänn styck, kompispris. Vad säger du? Hittar du billigare så bjuder jag på dem nästa gång. Du snackar till mycket du, va? Det är bra att du inte är som vissa andra på gatan. Håll dig till det så fixar det sig. Själv snackar jag inte så mycket. Inte mer än nödvändigt i alla fall. Fan. Slå dig ner, känn dig som hemma. Så kan vi hålla käft tillsammans som du är. Njuta av livet. Ta en, ta två. Sådana som du ska dö, din jävel. Fan! هم لا اعتراض على مشيئتك بس انا عايز اعرف بس انا ايه اللي جابنا على البلد الكئيب ده انا مش حاسس بنفسي هنا ابدا امير ما بيسمعش الكلام الكل حواليا لا في احترام ولا في تقدير انا مش حاسس الا بالمراره بس الله ينجينا من هيك بلد الله ينجينا مش أحسن لو كان استنيت في المغرب أحسن بكتير لو استنيت في المغرب كانش حصل لنا اللي حصل لنا ده استغفر الله العظيم يا رب اللهم لا اعتراض يا رب اللهم لا اعتراض يا رب السلام عليكم وعليكم السلام Har ni sett eller hört någonting här då? Nej, det är ingen som har sett eller hört något här. Vad fan gör ni allihopa då? Vi bor här. Har du sett någonting? Tjena. Är du här eller? Ja, du verkar alltid befinna dig där det händer saker. Ja.
Vad ska man göra? Jag kan inte hjälpa att jag är som en magnet, va? Jag håller ögonen på dig, din lille skit. Alltså, jag håller ögonen på dig också. Det är Hamari som blir skjuten. Vad snackar du om? Hallå, hallå. Det är Hamari som blir skjuten. Läcker, vem är Hamari? Du kan inte slänga dig. Du måste dra då, ja? Varför det? Bro, varför det? Aina är efter, eller hur? Du måste dra! Vart då? Tyskland! Vad fan ska jag i Tyskland? Alla har släktingar där, eller hur? Jag är svensk själv, jag har inga släktingar där. Vad fan har du din släkt någonstans då? I Gnesta. Gnesta, vad fan ligger det? Vet du inte var Gnesta ligger? Jävla skitsamma, vi måste dra, bror. Fan, min morsa kommer flippa över. Alla, din morsa är det minsta problemet, fattar du? Fregis, jag har en present till dig. Du är kändis nu. Alla snackar om dig. Hey, lyssna, när du åker upp till din mormor, du måste hålla låg profil, fattar du? Förstår du vad jag menar? Du måste hålla käften. Ja. Du fixar sig då. Yes. Hör du vad jag säger eller? Ja, ja. Det fixar sig. Hör du vad jag säger? Ja, ja, det är på vägen. Följ in. Hålla hem i kram. Snabbare, snabbare. Gå. Men snabbare, kolla här. Hussein, fixa en kopp kaffe och kanelbullar till grabbarna där. Fan, kan man bara skjuta någon sådär? Skulle aldrig kunna tro dem honom. Vem då? Va? Du sa att du aldrig skulle kunna tro dem här. Vem snackar du? Nej, jag menar att han på kortet. Jag skulle aldrig kunna tro att han håller på med droger och knark och sånt där skit. Det är det jag menar. Fan tar du om du ljuger för mig själv? Jag skulle aldrig kunna ljuga för dig. Lita. Aldrig. Fan, vart ska du? Alla jävla som snackar om respekt. Sabina, vart ska du? Jag tror att de är. Hey. Salam alaikum. Alaikum salam. Vad skulle hon då? Karistan ligger dit, jag tror hon går helt fel. Jag gav nu fan. Hej Armando. Anna, kolla, där är de där fitterna mannen. Vad är det med torskarna? Jag har så många torskar på igång. Lägg ner. Vad är det med de torskarna? Shit mannen. Jag kan inte fatta att jag gjorde det. Du har valla. Fegisar. Vem var det som sköt min son? Jag vet att ni vet det. Säg nu!
vänner, tysta mina vänner. Mike, var är du? Här, kom. Vi samlas här ikväll för att fira någonting fantastiskt. För det här är stort. Otroligt stort. Kom, gå fram. Det är inte stort bara för dig, Mike. Det är stort för oss alla som är här ikväll. Inte minst för dina vänner, för klubben Bergsjö IF. Och för alla oss som bor här ute i förorten. Och därför vill vi tacka dig och ge dig din nya tröja som du förmodligen kommer att bära om kommande åren. Dina släktingar, man. Nej, men. Vet att jag älskar dig. Jag ska ha 20% av dig. Fan vad skönt att bara kunna dra ifrån. Vet du vad ska jag göra, grabbar? Jag säger fast jag sparar 100,000 kronor. Jag ska kicka till Algeriet, ska hämta en brud på en gång. Jag lovar det. Jag är inte rädd, brorsa. Hey, Leke, vet du vad jag ska göra? Walla, ni äter min fru. Det är hon som ska stå på hela paket. Den ser här, ni ser. Det ligger något i faktiskt i vad han säger. Det är sant. Det är sant. Då ska man nämna alla alfabet som inte kan läsa eller skriva. Jag har inte det fel. Det är sant. Är det den där Annika från spårvagnen? Det gjorde jag. Jo. Jag ska få gå snäga. Ja, Amir, vänta då. Sakta loss, brorsan. Tjo, Annika. Vad ska du? Vad fan har du varit någonstans? Jag är ingenstans. Ashwan, känner ni igen henne eller? Hej. Hej. Du ringde aldrig. Ashwan, du vet aldrig när kniven hugger dig i ryggen, ha? Ingen särskilt fan, någon har träffat för länge sen bara. Han är fan en onde jävel. Hej, säg inte så, Amir, okej? Du fan blind, du fattar ingenting. Sabina, vänta då! Vad fan sysslar du med? Jag fattar ingenting. Vad fan har jag gjort? Tror du jag är dum eller? Jag visste ju att det skulle bli så här. Hur då blir så här? Vad menar du? Vet du vad, Sjön? Jag skiter i det här nu. Fattar du det? Jag skiter i det. Hur jävla ont det än gör. Jag är här. Jag står här framför dig. Du kan älska mig eller så kan du låta bli. Men du, Sjön, du är inte här. Du är någon annanstans. Sabina, how to it? Z
جاران کمنال بوی زور آسان تر بود سابینا. او کاتم توانی بد کم باوش بوم دل نواید بکم که خمبار بوی ام توانی بد خم پیکنین همون نهن یکانه با جوم آسر بان کچی استا هر چیز جوم نهن یکانه نابیر Kiss, vad fan öppna dörren nu? Kom igen nu, Casey, vad fan, ge inte upp nu. Vi har klarat av värre grejen där tillsammans, brorsan. Kom igen nu, pigna till, Casey, för helvete. Det finns inget värre än där. Inte för mig, i alla fall. Jag finns här, brorsan, kommer alltid finnas för dig. Hussein. Ja. Minns du, den där ju... U-båten. Vilken ubåt? Den där ryska ubåten som alla de där männen sjönk i. Där uppe? Den där uppe i havet. Jag vet vilken du menar. I den ubåten. Jag sjönk med dem. Jag kan inte andas. Jag kan inte öppna dörren nu! Jag kan inte andas. Fuck, öppna nu! Jag är det i banken, ja. Men du kommer inte in. Casey, snälla öppna dörren, du kommer in, Casey! Du kommer inte in. Nej, Hussein. Lova att bara du står här vid min sida. Då kommer allt bli okej. Då kommer jag vara lugn. Jag stannar bara lite stund till. Sen ringer jag ambulansen och polisen om du inte öppnar. Fattar du det, Casey, eller? Fattar du, Casey? Hussein. Bra, brorsan. Är du kvar? Bra, brorsan. Alltid. Jag visste man kunde lita på dig. Du har alltid varit som en storbror för mig. Jag älskar dig, brorsan. Casey. Casey. Leg off. Oj, oj, oj. Geni! Jätteduktigt av dig. Ett mål till då. Om du kan. Om jag kan. Om du kan, ja. Sätt den fint. Ställ dig då. Sätt den fint. Krypa in. Kom igen, Maki. Vad är det, brorsan? Vad är det som har hänt? Casey. Casey död, brorsan. Casey död. Thank you.
att bära.